Hej, jag heter Katarina Lyckenryter och vi kommer att träffas på ett seminarium den 17 april i Uppsala för att prata om hur man kan använda texter för att diskutera likheter och skillnader mellan de abrahamitiska religionerna. Välkomna! Först är det naturligtvis lämpligt att se på de centrala målen. I årskurs 1-3 så är ju de centrala målen skrivna utifrån vissa områden. Ur de här områdena har jag tagit två saker som jag tycker har stor betydelse för hur vi kan använda texter i klassrummet och varför vi ska använda texter. Dels är det naturligtvis det som står om högtider, symboler och berättelser inom kristendom, islam och judendom. Några bibelberättelser nämns ju särskilt. Men jag tycker också det är viktigt att lyfta fram att vi gör det här är dels för att man ska kunna känna till de här berättelserna, men också för att de här berättelserna ju på olika sätt behandlar just livsfrågor. Det är inte någonting annat att jobba med urkundstexter än att jobba med livsfrågor. Livsfrågorna är en del av arbetet med religioner och måste så vara, som jag ser det i alla fall. När man tittar på religionsinnehållet i årskurs 4-6, då är det mer, ska vi säga, tydligt specificerat, och där lyfter ju också andra världsreligioner än judendom, kristendom och islam in. Vi kommer att hålla oss till de abrahamitiska på seminariet. Men också här finns det ju då dels sånt som handlar om ritualer och religiöst motiverade levnadsregler och heliga platser. Och som det står då, som till exempel som de uttrycks i religiösa berättelser i Bibeln och andra urkunder. Men också här finns ju då livsfrågorna framskrivna och också kopplingen mellan religion och identitet. Och jag menar att det är viktigt att knyta urkundstexterna till både livsfrågeperspektivet och till identitetsperspektivet. Hur de här texterna används för att på olika sätt beskriva, idealisera, problematisera identiteter. Ja, identitet, det är, kan man verkligen fundera över. Jag tänkte att en bra utgångspunkt när vi ska diskutera de abrahamitiska religionerna är det uttalande som Anneli Enochsson, en riksdagsledamot från KD, gjorde efter den högtid som var i Svenska kyrkan, eller i Storkyrkan, vid riksmötets öppnande. Hon sa så här: jag tycker att det är en kristen gudstjänst och vi har kristna traditioner i vårt land. Det är det vår tradition är uppbyggd på. Jag ser gärna en ekumenisk gudstjänst med olika kristna familjer och även den judiska traditionen, eftersom vi har halva Bibeln gemensam. Men den muslimska, hinduiska och buddhistiska tron är andra världsreligioner, så det kan vi ha i andra sammanhang, men inte vid riksdagens högtidliga. Jag tycker att det här uttalandet visar på hur svårt det kan vara med förståelsen av både likheter och skillnader mellan judendom, kristendom och islam. För hon har ju alldeles rätt, Anneli Enochsson. Och samtidigt så är det ju någonting här som också är väldigt tokigt, åtminstone utifrån hur jag ser på de här religionerna. Visst är det så att vi har den judiska traditionen och den kristna traditionen som man kan se har mycket gemensamt. Halva Bibeln, som hon uttrycker, är Tanakh. Men judar och kristna läser inte Tanakh eller Gamla testamentet på samma sätt. Och den muslimska traditionen, den har ju faktiskt hela Jesusgestalten gemensam med den kristna. Man tolkar inte Jesus på samma sätt i kristendom och i islam, men gestalten finns med. Och nog är det så att det är oerhört mycket mer som förenar judendom, kristendom och islam än vad islam till exempel har med hinduism eller med buddhism att göra. Likheter och skillnader är inte alldeles enkla att hålla rätt på, och där tror jag att vi har mycket att arbeta med. Det trodde också den entusiastiska och engagerade SO-lärare, religionslärare Dorothea Rosenblad, som startade stiftelsen Abrahams barn 1991. Hon upplevde att situationen i klassrummet såg helt annorlunda ut i slutet på 80-talet än vad det gjorde när hon började som lärare på 70-talet. Helt plötsligt fanns det många fler kulturer, många fler religiösa förhållningssätt och åskådningar, både fler religioner men också flera olika sätt att tolka religionerna i klassrummet. Och hon såg att
det behövdes ett arbete där man aktivt arbetade för att se på kulturmöten, på att arbeta med att just diskutera likheter och skillnader mellan framförallt de abrahamitiska religionerna. Man har också arbetat mycket med språkutveckling, med barns rättigheter och på senare år ett fokus på själva berättandet som företeelse och möjlighet. Abrahams barn har en lång rad verksamheter. De har en utmärkt hemsida som ni kan hitta på www.abrahamsbarn.se, och där kan ni gå vidare själva och titta på både undervisningsmaterial, utbildningsmöjligheter, vilken verksamhet de bedriver, hitta material kring IE-metoden och allt möjligt, och det rekommenderar jag varmt. Det finns mer där än vad vi hinner prata om på seminariet förstås. En av de saker som Abrahams barn tidigt började arbeta med, det var artefakter. Artefakter, det är ju religiösa föremål, föremål som har med religion och religionsutövning att göra. Och i Abrahams barn så samlade man ihop 6 lådor med artefakter. En låda för varje religion, och man samlade till 6 världsreligioner. Judendom, kristendom, islam, hinduism, buddhism och sikhism. Och det här med religiösa artefakter, det är verkligen ett fantastiskt tillfälle. Både till att få in religion som inte bara har med tanken utan med hela kroppen och hela mänskliga, den mänskliga varelsen att göra. Eftersom det handlar om kläder, det handlar om musik och ljud, det handlar om sånt som man har med bön och gudstjänst att göra, det handlar om mat. Ja, väldigt många praktiska detaljer som får särskilda uttryck i särskilda föremål som har med religionen att göra. Och de här föremålen, de är ju ofta väldigt lika på många sätt i mellan olika religioner. Jag har till exempel här i min hand 3 stycken radband från 3 olika religiösa traditioner. Ett från en buddhistisk tradition, ett kristet från den kristna traditionen, ett rosenkransradband och ett muslimskt radband. Och det de här 3 har gemensamt är just det taktila, att radbanden är ett sätt att öka koncentrationen, att hålla koncentrationen under en längre tid. Och alla vet ju hur skönt det är att ha någonting att pilla på. Det tror jag att de flesta känner igen, och det känner väldigt många av mina elever i alla fall igen när man tar fram radbanden. Men radbanden, de visar ju också på andra saker utöver det. Till exempel så kan man ju, när man talar om det muslimska radbandet som har 11, 33 eller 99 kulor oftast, kan man prata om detta med att benämna det gudomliga. För de här kulorna, de är ju 99 till antalet, eller delbart på olika sätt av 99, just för att det handlar om Guds 99 namn. De 99 namnen, där det 100 är det viktigaste, det som egentligen är outsägbart eftersom Gud är större än och bortom alla mänskliga begrepp. Men ändå försöker vi på olika sätt benämna Gud. Och det här sättet att förhålla sig till Gud, det har ju de 3 abrahamitiska religionerna gemensamt. Detta att Gud är större, att Gud egentligen är bortom alla begrepp, men ändå har valt att både kommunicera med och bry sig om och ta hand om sin mänsklighet. När man ska jobba med artefakter så dels behöver man ha artefakterna, och det tycker jag att ni ska plocka på er när ni är ute och reser. Det har jag gjort, och det är alltid väldigt roligt att när man kommer till ett nytt land eller en ny tradition att söka upp religiösa sammanhang, olika tempel, kyrkor, synagogor, moskéer, och gå in i den lilla affären som ofta finns och köpa någonting, någon bok eller någon amulett eller ett radband eller ett klädesplagg eller vad det nu kan vara. Man kan ju behöva hjälp med att förstå vad de här olika symbolerna och föremålen används till och hur de används. Och då finns det en bok som jag vill rekommendera, som heter just Den religiösa artefakten, som Abrahams barn har givit ut, där man har beskrivit de här föremålen som man hade i de här lådorna, som för övrigt går att låna alltså från Sigtuna och från Rinkeby bibliotek, där de fortfarande finns om man är i närheten där. Artefakterna som möjlighet att diskutera gemensamma
upplevelser av både vad det är att vara människa och att förhålla sig till det gudomliga eller till religiösa sammanhang på olika sätt. Men också att visa gemensamma saker. Ja, här var ju nu för övrigt, om man nu talar om abrahamitiska religionerna, två stycken från de abrahamitiska traditionerna. I judendomen finns det ju inga radband, men då kan det vara intressant att veta att många judar menar att talliten, som ju har sina fransar som är lika många som antalet bud, fransarna fungerar för många judar på samma taktila sätt som de här radbanden i den kristna och den muslimska traditionen. Så ibland finns likheterna där fastän de inte är helt uppenbara. Sånt kan vara intressant att prata med sina elever om och att titta på och att känna på saker tillsammans. En väldigt bra kombo kan man säga mellan artefakter och texter, det är julkrubborna som man har jobbat med i Abrahams barn under väldigt många år. Det är julkrubbor som tar sin utgångspunkt både från födelseberättelserna i Nya testamentet och i Koranen. Framförallt är det sura 19, Mariams sura, där det finns med både från bebådelsen, sen själva födelsen och den allra första tiden som Maria har med det lilla spädbarnet. Det här är texter som på många sätt är väldigt olika, men som naturligtvis också är väldigt lika eftersom de innehåller många gemensamma gestalter, framförallt då Gabriel, Maria och Jesus. Och jag föreslår att ni själva läser de här texterna och funderar över hur ni skulle kunna använda dem i klassrummet. Abrahams barn har mycket bra material kring just det här, och jag tänker att det är ett praktiskt sätt att jobba med texter som vi inte kommer att gå in närmare på seminariet, men där det finns väldigt mycket bra att hämta för klassrumsarbetet. När vi ses så vet jag att ni har arbetat med texter av olika slag. Ni har arbetat med texter från både Bibeln och Koranen, och ni har tittat på texter i hinduism och buddhism också. Det här att arbeta med texter med elever, med religiösa texter, det är både roligt och utmanande och kräver sin eftertanke. Den här metoden som vi kommer att jobba med, Abrahams barns metod som ibland kallas för IE-metoden, den är ju inte någonting unikt för vare sig Abrahams barn eller religionsämnet. Det är ju någonting som ni känner igen, tror jag, från många andra sammanhang. Ni har kanske arbetat med det i till exempel svenska när det gäller skönlitteratur eller i historia eller så. Jag har själv arbetat ganska mycket som svensklärare med ungefär samma sätt när det gäller att diskutera litteratur eller att arbeta med litteratur. Så själva metoden i sig, den är ju inte särskilt kanske ny eller särskilt märkvärdig för er. Det jag vill att ni funderar över när ni tänker på den här metoden i förväg, och som vi också kommer att prata om på seminariet när vi ska jobba med den, det är vad det får för särskilt betydelse att använda just religiösa texter när man jobbar med den här typen av läsande och skrivande. För det har betydelse att det är religiösa texter. Det har betydelse på flera sätt. För det första är det ju så att de här texterna som vi arbetar med för många är just heliga texter. Vilket betyder att man inte kan behandla dem riktigt hur som helst. Det har ju Ingela Vesuri skrivit om i den alldeles utmärkta texten som jag också tror att ni har läst. Nämligen Abrahams barn är också hans döttrar. Som handlar dels om en aspekt av det här med texterna i de abrahamitiska traditionerna, nämligen den att kvinnorna så ofta ligger så väldigt långt bak i texterna eller kanske inte finns med alls, och att det finns anledning att fundera över det när man arbetar i skolan med de här texterna. Men dels så skriver hon också att hon gärna använder legendmaterialet just för att inte till exempel fromma muslimer ska bli tycker att det är jobbigt att arbeta med korantexter eller fromma kristna eller fromma judar med Tanakh eller Nya testamentets texter. Där kan man resonera på väldigt olika sätt, och det hoppas jag att vi får tillfälle att göra vid seminarietillfället. Själv har jag nämligen en annan erfarenhet, den att det är just de här texterna från Tanakh, Nya Testamentet och Koranen som är allra lättast att arbeta med, just för att de också är så
glest vävda i den bemärkelsen att de är så pass karga att det finns så mycket tomrum i dem att det är möjligt att arbeta med dem och fylla i de här tomrummen. För om man ser på de här texterna så är ju det kanske både en möjlighet men också en svårighet att många av texterna är ganska karga. De är korta, de är kortfattade, de kräver mycket av sin läsare för att de ska bli levande. Och många av mina elever i alla fall har uppfattat dem som rätt tråkiga och intetsägande. De brukar ofta ha en annan förståelse av texterna när vi har jobbat med dem på det här sättet. Och det handlar just om att de här texterna kräver ganska mycket av sin läsare. Kräver att man går in i dem och arbetar med dem och så att säga läser dem på ett aktivt sätt. När man gör det så kommer man att upptäcka att de här texterna blir olika för olika personer. Man tar fasta på olika saker. Och det tycker jag kanske är den största vikten eller vinsten med att arbeta just med urkundstexter i klassrummet tillsammans. Detta att visa på att varje text får en egen läsning av en läsare. Att texten inte är någonting statiskt i sig som bara finns där för det står så. För det finns alltid någon som läser den här texten. Och det är en viktig grund att bygga på om man ska förstå religionen och den mångfald som finns i religionen. Utifrån samma text kan läsare uppfatta ganska olika saker. Och ska vi förstå hur religion fungerar så måste vi förstå någonting av hur den mångfalden kan komma sig. Och det här är ett sätt att arbeta som tydliggör det. Sen tänker jag att det här sättet att arbeta också lyfter fram just de gemensamma gestalterna. Att man kan känna igen gestalter från olika traditioner. Vi kommer inte att arbeta med texterna om Maria, men som ni såg, eller som jag sa i samband med det här med krupparbetet som Abrahams barn gör, så finns det ju väldigt, är det väldigt lätt att se att Maria och Jesus är viktiga gestalter också i islam och att man där kan se hur Maria presenteras framförallt och också någonting om Jesus i födelseberättelsen där och jämföra och upptäcka hos varandra om man kommer från olika religiösa traditioner, att det finns gemensamma nämnare som man kanske inte hade koll på. Sen finns det förstås svårigheter av särskilda slag när det gäller religiösa texter i vårt val av texter. En av de mest kända texterna från Tanakh och från Koranen är ju den texten där Abraham offrar sin son på Guds befallning. Det vill säga han åläggs att offra sin son men i sista stund så stoppas han av en ängel som räddar Isak i Tanakh och Ismail i Koranen som det ju handlar om. De här texterna är väldigt kända och de är väldigt använda. De förekommer i ganska många läromedel. Men jag vet att jag läste en intervju med Morton Narrow, för detta överrabbin i Stockholms stora synagoga. Och han var väldigt bekymrad över det ganska lättvindiga sätt som de här texterna diskuterades i läromedel. För han menade att det här var en av de svåraste texterna i hela Tanakh. En text som han hade brottats med under hela sitt vuxna liv. Hur kan man förstå att Gud ger en sån fasansfull order till Abraham? Hur är det möjligt att hantera det som människa? Hur ska man förhålla sig till detta? Och jag tror det är viktigt att inte förminska svårigheterna med texter. Och det betyder inte att man ska hoppa över texter som är svåra, för de finns där. Men man ska vara medveten om och inte banalisera det som står i texten. Det kan vi prata lite mera om på seminariet, hur man kan tänka kring det på olika sätt. Och som Ingela Visuri lyfter fram i sin text, naturligtvis det här med frågor kring män och kvinnor och manligt och kvinnligt och hur man förhåller sig till det. För- och nackdelar, svårigheter, möjligheter. Jag tycker ju att möjligheterna är väldigt mycket större än svårigheterna. Och jag hoppas att ni ska känna att ni efter det här seminariet har fått
ytterligare ett redskap att arbeta med i klassrummet för att nå de mål som finns i kursplanen och för att utveckla förståelsen för religion och särskilt de abrahamitiska religionerna i er undervisning. Vi ses!